Då ska vi prata om övervikt i Sverige och hur den utvecklingen ser ut. Och det här är en av våra största folkhälsoutmaningar. Det orsakar ungefär 3 miljoner dödsfall globalt per år. Och riskerna med fetma, vilket definieras som BMI 30, motsvarar ungefär risken som en storrökare har att avlida i förtid. Så ungefär 7-8 år i förväntad livslängd. Så vad kostar allt det här? Det är enorma summor som uppstår som en konsekvens av att vi får en minskad produktion, man får en minskad eller en ökad sjukfrånvaro, man får en ökad sjukvård, ökade läkemedelssubventioner och så vidare. Och det här beräknas till 70 miljarder per år, vilket är en häpnadsväckande hög siffra, mer än vad svenska försvaret kostar. Någonting som också beräknas att öka allt mer i takt med att den här epidemin breder ut sig. Det rankas som det femte största hälsoproblemet i världen. Det som skördar allra flest dödsoffer är ju högt blodtryck och även dåliga matvanor. Stillasittandet är också väldigt viktigt, men just övervikt fetma rankas som det femte största hälsoproblemet i världen. Och det är ett väldigt svårbehandlat tillstånd, det vill säga att man kan gå ner i vikt huvudsakligen genom att fokusera på kalorierna och dra ner lite på dem, men sen så slår kroppen tillbaka. Och det är det här som är så frustrerande för många människor, att man kan gå ner och sen så kommer vikten tillbaka. Så att det finns en tydlig brist på bra behandlingsmetoder. Så det vi behöver, och det jag vill säga med den här bilden framförallt, är att vi behöver prevention. Prevention mer än någonsin, för vi kan inte ta det här med folkhälsa för givet i Sverige längre. Jag kommer prata om det här med klasskillnader och hur det slår i olika segment av samhället. Så prevention har aldrig varit viktigare än vad det är idag. Den här bilden har Elin visat, så jag ska inte upprätthålla mig allt för mycket vid det. Men bara för det här är en trend som är pågående. Det är inte som coronapandemin, utan det här är en väldigt långsam epidemi. Men den är väldigt svår att vända, den är svår att knäcka. Och det här är globalt, och i Sverige så har vi precis samma utveckling som i andra länder i Europa. De som leder den här utvecklingen är framförallt USA, Storbritannien och arabländerna. Stilla havsländerna ligger dåligt till. Men i Sverige så är vi bara så att säga fasförskjutna ett antal decennier. Men vi kan se väldigt tydligt här att pojkar, flickor, alla har en liknande utveckling. Vi har pratat om det här med klasskillnader. Carolina tog upp det inledningsvis och vi har hört det från andra. Det här är en sjukdom som slår väldigt hårt beroende på var man bor någonstans. Så att på den här bilden så kan ni se att här har vi några av de absolut fattigaste delarna av Sverige och Stockholm. Där är förekomsten av barnfetma ungefär 2-2,5 gånger så hög som i de här rika områdena. Och bland de värsta exemplen på det här är ifrån USA. I Los Angeles så har man ungefär 8 gånger så mycket barnfetma i östra Los Angeles, den fattiga delen av Los Angeles, som Beverly Hills. Förekomst på 40% i den fattiga delen och 5% i den välmående delen. Så att det här slår väldigt hårt beroende på var man bor någonstans och de liv som människor lever i de här olika delarna. För vuxna individer så ser det inte så bra ut heller, utan det här är en studie som vi släppte på GIH i våras där vi har mätt flera hundratusen svenskar, och vi kan se att förekomsten av övervikt idag i Sverige har passerat 50%. Så den ligger just nu på 53,9%, och det här är en tidsserie från mitten av 90-talet fram till 2017. Tittar vi på fetma, det vill säga att BMI över 30 hos vuxna, så har den stigit från 9-17%, så det är nästan en dubblering under den här perioden. Och det här ska man komma ihåg är sjukdomar och tillstånd som kan förebyggas. Det handlar framförallt om att åtgärda de faktorer som har orsakat det här problemet. Så att det är svårt att behandla med läkemedel, som jag varit inne på, utan vi behöver verkligen fokusera på hälsosamma vanor, fysisk aktivitet, rörelse för alla barn, framförallt i utsatta områden. Bra matvanor så att man äter hälsosamt och att det inte kostar så mycket att den hälsosamma maten görs tillgänglig
och billig och att alla har råd att äta bra helt enkelt. Så vad ska vi göra för att vända den här utvecklingen, vilket verkligen behövs? Och det är framförallt då att samhället så att säga tar ett helhetsgrepp om det här med prevention. Det saknar vi idag. Andra länder har gjort mer än vad Sverige har gjort. Och vi kan lära oss av deras exempel och faktiskt prioritera det här speciellt med tanke på den kostnad som det har och de konsekvenser som det här för med sig. Så vi måste satsa på att göra bra och näringsrik mat mycket mer tillgänglig än vad den är idag. Vi måste ha ett systemtänk inom förskola, skola, även äldrevård, arbetsplatser. Att vi, det här med ett aktivt liv är det som är normalt. Inte att vi sitter ner så pass mycket som vi gör idag. I Sverige har vi också unika resurser i exempelvis när det gäller mödravården, barnhälsovården, förskolor, skolor. Vi måste börja tidigt. Det är där så att säga, fönstret är öppet. Det är där vi kan agera och hjälpa och stötta människor. Framförallt föräldrar som bor i utsatta områden. Vad kan vi göra för dem under deras familjebildningsperiod? För övervikt är ett tillstånd som ofta etableras väldigt tidigt i livet. Så vi brukar prata om de första 1000 dagarna som den absolut mest kritiska perioden. Sen vill jag slå ett slag verkligen för det här med att jobba mot fördomar. För det finns många och väldigt djupa och allvarliga fördomar när det gäller människor med övervikt. Och man kopplar ihop det här med svag karaktär, svag vilja och så vidare. Men det är inte alls vad det här handlar om, utan det är komplicerade biologiska system i kombination med den här miljön och genetik som vi lever i. Så att här önskar jag verkligen att någon, så att säga, Sverige, vi alla tillsammans jobbar för att åstadkomma en tydlig förändring. Tack för ordet. Tack Erik. Kom bort hit. Ja. Till vårt lilla bord. Du ska ju också sätta upp någonting i hyllan. Och vad ledsen man blir när man hör det där. Ja, jag vet. Det gör ont faktiskt. Och speciellt om man är förälder själv och tänker sig in i det här med den sociala situationen kring exempelvis barn med övervikt och mobbing och social problematik och så vidare. Så det är på riktigt det här. Det gör lite ont i hjärtat. Ja, faktiskt. Faktiskt. Ja. Vad vill du sätta upp på problemhyllan? Då skulle jag faktiskt vilja ta och visa upp den här. Det här med fördomar. Och jag har själv frågat mig varför händer det inte mer i Sverige än vad det gör. För att det har hänt otroligt lite. Här är jag, liksom, det, om man ska prata klarspråk så har vi inte gjort speciellt mycket. Och jag tror att det bottnar väldigt mycket i de här fördomarna tyvärr. Att man tror att ja, men det här är självförvållat. Det här är någonting som individer får skylla sig själva för. Kontra om man får till exempel en följdsjukdom som typ 2-diabetes. Den är ju mer, ja men då får du ju hjälp. Då ses det som mer legitimt. Och jag tror att det är mycket de här fördomarna som är överallt i samhället faktiskt. Är det en förändring som ska drivas av individer eller från samhällets håll? Alltså, vi måste alla hjälpas åt. Och individer har ju ett ansvar, men samhället har också ett ansvar. Och att vi faktiskt lyfter på den här frågan och säger och frågar oss, vad beror övervikt på? Därför att det är mycket mer komplext än vad människor tror. Som jag var inne på tidigt i livet och så vidare. Det finns ingen anledning att stämpla människor med otroligt negativa stereotyper på det här viset. Det är väldigt skadligt, sårande och det hindrar oss från att hitta en bra väg framåt. Då kan du sätta upp den på hyllan. Ja. Där har den hemma. Kanske får en plats. Ja, där får den plats. Perfekt. Och på den andra hyllan då, lösningar och möjligheter. Ja. Vad har vi där? Här har vi Roslings klassiker. Så vi ska använda den evidens, den kunskap som finns. Och inte hitta på konstiga lösningar, utan andra länder har gjort väldigt bra saker. Och vi behöver inte uppfinna hjulet på nytt. Det här är inte kärnfysik på sätt och vis, men det handlar om att liksom viljan och kraften att agera och använda den kunskap och den evidens som finns. För det finns beprövad kunskap. Vi ska använda den. Och det är en jättetillgång. Så att säga, det akademiska samhället har bidragit väldigt mycket till det här. Men behöver vi hjälp så att säga, att omvandla det här till praktik i våra samhällen. Det är det som behövs. Varsågod. Ja. Var det nu för plats? Tror du de kommer att stå kvar där? Jag hoppas det. Vi lägger dem. Ja, det gör vi. Säkerhets skull. Jag vill inte vara den som välter hela hyllan. Ja. Så, tack så länge Erik. Och du kommer ju tillbaka sen. Du är ju med i panelen också. Ja, då pratar vi vidare. Tackar.